skit i vad andra tycker. Man ska få tycka som man vill. Ingen annan människa ska inte bestämma över någon annan. Man ska göra det man tycker känns rätt. Skit i vad andra säger. Om någon mobbar dig är det inte ditt fel. Om någon mobbar dig ska du inte bry dig om dem. De som mobbar tror att de är coola, men de är tönta. Folk som mobbar är tönta. Som min gamla klass i Ljungeskola. Den klassen var värre än en Tjernobylkatastrof. Skit i vad andra säger om dig. Så skit i vad andra säger om dig. Ja, skit i vad andra säger om dig. Ja. Skönt att slippa er, min Tjernobylkatastrof. I min förra klass i Göringskolan.